Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Jag ber om ursäkt för fläkten som är igång, men det är exakt 3000 grader varmt här inne. Idag ska vi öppna Woo! Look Fantastic och Rituals, deras limited edition box. Och jag har fått den här hemskickad i vanlig ordning. Och om ni är sugna på den här boxen eller någonting annat från Look Fantastic, så lämnar jag givetvis reklamlänken nedanför videon. Men alltså, den här är sick hörni. Den här är sick. Jag är så jäkla taggad. Jag vet tyvärr vad som är här i alla fall lite, jag har glömt lite. För att jag trodde inte att jag skulle få den här hemskickad. Så jag tjurkikade helt enkelt. I inspelande stund, och det är dagen som ni får den här videon, så finns den fortfarande kvar att köpa. Men den här kommer att gå himlans fort. Nu ska ni få se. För det första så luktar det helt fantastiskt här i. Det är väl det här ljuset antar jag som är på toppen som luktar så himla gott. Men låt oss hoppa in i det här, som sagt, använd gärna mina reklamlänkar om ni väljer att handla någonting. Men låt oss kika. För det första så verkar det vara samma serie av allting, och det är deras Ritual of Ying. Här är först ett ljus då, hur fan får jag av den här jävla pungen över? Oj, så många kan jag inte säga. Den här, åh. Den här luktar helt fantastiskt, jag hoppas att alla grejer luktar så här gott. Det här är alltså deras Ritual of Ying ljus. Och det här är väl en full storlek antar jag. För det här är ju ett väldigt stort ljus. Det står accept what is, let go of what was, and have faith in what will be. Älska färgen, vi har ju grönt här i vårat vardagsrum också. Så den här blir jättefint, den här kommer jag definitivt att tända. Jag väntar nog tills Fredrik kommer hem. Men jättekul. Sen tar vi bara något här då, det här är Peaceful Sleep Shower Oil. Och det här är ju då samma. Och det här är deras Sacred Wood och Lavender. Det är själva noterna då. Okej, mycket mycket mer lavender då. Jag antar att det är för hela sleeping grejen då. Men det är en ren, alltså det är en shower oil som jag blir ren av eller? Sleep, Peaceful Sleep Shower Oil. Nu ska vi se. Rich Shower Oil for a Peaceful Sleep. Då antar jag det, så det här är helt enkelt en rengörande kroppsolja som jag kan använda i duschen för att bli len. Och den är verkligen jättefin. Säg vad man vill om Rituals alltså, men förpackningarna, dofterna etc, där har Ritual allting i bägen alltså. De har jätteroliga saker. Sen jobbar jag på Body Shop, och ni vet, det blir ju naturligt att man använder väldigt mycket Body Shop. Men jag har gillat en del från Rituals. Tyvärr har jag en tendens att få migrär utan några av deras serier, bland annat den vita, som är, jag tror heter Sakura. Så att, men jag har inte lika mycket problem med mina migräner längre. Så jag kan inte riktigt säga hur det skulle göra idag. Men jag är lite smårädd för Rituals därför. Men den här verkar magisk och den doftar jättebra. Sacred Wood och Lavender. Vi tar nästa grej. Det här är deras Sleep Deep Sleep Pillow Mist. Det här är alltså en sån som man ska spraya på kudden innan man går och lägger sig. Okej. Glasflaska. Jättefin förpackning. Jag antar att det här också är... Kan jag skruva här eller? Nej. Jag vill inte spraya på den ifall att det är något... vi kör. Den här luktar ännu godare än oljan. Okej. Jag tänker också att om man inte vill ha det på kudden, för att jag är lite så här, jag vill inte gärna ligga och dofta ner i med parfym i min kudde eftersom jag har lite migrängrejer och så, så tänker jag att man kan använda det som en doft i hemmet. Och den doftade ju onekligen svingott. Jag tror att båda de här grejerna är full size. Det här är 200 ml, det här är 50 ml. Jag tror att det är full size. Då måste värdet på den här vara väldigt väldigt hög. Nästa grej är en mild body scrub, och i den här så är det Sacred Lotus och Jujube. Så säger man säkert inte, men det är så det står. Åh, den här. Vet du vad den luktar? Det är säkert inte, det har säkert ingenting med det att göra, men ni vet såna här vita blommor, liljekonvaljer tror jag det heter. Den här luktar skitgott, kul med en scrub. Jag tror aldrig att jag testade, jo det har jag förresten. Det är väldigt länge sedan som jag använde en scrub från Rituals. Jag älskar ju Body Shop såna. Mild body scrub. Den här kanske blir jättebra, jag brukar skrubba mina händer ganska mycket för att få bort döda hudceller nu när man är så torr. Jag kanske ska ställa den vid handfatet. Sedan är det en Instant Care Hand Lotion. Det älskar vi. Den testar vi. Och det här är också då For All Skin Types, och den här är matchande bodyskrubben tror jag. En sån här väldigt lätt handkräm.
lite geléig, lämnar en något flottig yta. Man kommer nog inte gilla den här om man inte fixar att det blir, vad ska man säga, om man inte fixar att man blir lite kladdig. Jag älskar handkrämer, går igenom handkrämer som aldrig förr, speciellt nu. Jag luktar jättefräscht, inte alls tungt eller någonting, super fräscht. Det här tror jag, att det är en väldigt bra doft de har valt till en sån här limited edition box. Eftersom det här tror jag är en doft som väldigt många kommer tycka om. De är inte överdrivet starka, de är inte heller överdrivet milda, utan de duftar gott. Det är inget jättehårt åt något håll, det är inte massa pepparmint eller jättestark utan citrus och så. Utan luktar jättegott. Vi har en sak kvar, vad är det där för något? Det här är deras Smoothing Body Cream. Fy fan vad fin förpackning. Den är silad så jag tänker att jag låter den vara silad. Men det är deras Rich Nourishing Body Cream. Och för er som inte har testat Rich Nourishing Body Cream så är den lite feta varianten. Den är ganska tjock, den är nästan lite whipped. Jag gillar dem jättemycket. Jag ska se, anledningen till att jag inte vill öppna den i onödan är, jag vill bara se så att jag inte får migrän av doften. För det känns så tråkigt att, för jag ger ju inte bort öppnade grejer utan luktar fantastiskt. Så att jag vill verkligen bara känna lite. Men alltså den känns väldigt lovande. Jag känner mitt huvud bra vid det här laget nog. Att jag brukar kunna säga från när det blir någonting. Kartongen är helt fantastisk. Det är någon liten klisterlapp här i. Helt fantastiskt. Det måste ha ett sjukt bra värde. Full size body cream. Jag har ingen aning om vad priserna på Rituals är just nu. Men de är inte jättebilliga liksom. Full size 70 ml skrubb. Jag vet också att de här finns i större förpackningar. Men det är ändå en full size, inte en resa eller så. Handkrämen är också jättebra storlek. Shower oilen också. Och sleep misten också. Och ett ljus. Jättebra. Vet ni vad jag också tror med den här? Jag tror att den här kan passa både män och kvinnor. Om vi går efter typiskt vad som brukar säljas till både kvinnor och män, så tror jag att den här skulle klassas som unisex. Vilket är jättebra tycker jag. Med såna här grejer som duscholjor och sånt. För det använder både jag och Fredrik. Så jag tyckte jättemycket om den här. Det här var verkligen en jättefin box. Om man gillar Rituals eller vill testa mer från Rituals, då tycker jag definitivt att ni ska checka in läget. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att använda mina reklamlänkar om du handlar någonting. Annars önskar jag dig en fantastisk dag i värmen. Och sen syns vi igen i min nästa video. Och med lite tur så får ni en annan video imorgon, eftersom det här blev som en liten bonusvariant. Så ha en jättebra dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!